Hejsan! Ida, vilken datum är det idag? Vilken klockan? You name it. Det är måndag den 20 juni och klockan är 10:05. Idag så regnar det. Så jag har mina nya jeans på mig och linne. Ja. Men först så ska vi nu åka, nej vi ska gå till affären. Aletta jobbar så vi ska klara oss själva. Vi ska gå till affären. Ja. Vad vill vi ha? Något gott. Och sen ska vi till marknaden idag igen. Mhm. Are you excited? Jag kunde inte sova i natt. Alltså det var så här seriöst, jag kunde inte sova. Alltså jag låg vaken hela tiden typ. Jag typ låg vaken, alltså när jag la mig, jag låg vaken hur länge som helst. Och blunda. Och sen så somnade jag en stund. Och sen så vaknade jag igen. Och så låg jag vaken. Och så somnade jag en stund, så låg jag vaken. Ja, så jag inte sov så mycket. Hur var din natt? Det var så himla jobbig. Jaha. Mm. Det var synd. Ja. Ja, det var det. Du har köpt en väska. Mm, ja. Det är din första väska typ i ditt liv. Ja. Men jag vet inte vad man har i väskor. Vad har du i den? Kan du kommentera vad man har i en väska? Alltså tjejer har ju sina liv. Inte jag dock. För jag har inte. Nej, jag ska. Du har medicin. Mobil. Här är min då. Jag har solglasögon. Inte för att det kommer bli soligt med de bara ligger. Jag har mobil och jag har mitt sån här tågkort. Eller sån här spårvagn. Och sen så har jag kameran här i. När jag inte filmar. Ja, ja! Det här blir bra! Jag satte på mig min Harry Potter istället. Här är jeansen. Mamma pratar holländska. Ida, vad är det för fel på dig? Nu har vi kommit till affären och ja, vi ska handla lite. Alltså mina strumpor åker ner, så när jag kommer hem och vi lämnar allt vi har köpt här, då ska jag seriöst byta strumpor, för de åker bara ner hela tiden. Tomat. Tomato everybody. Vad gullig. Vi köper den nu. Det kan vi väl inte göra, men vi kan ju väl. Jaha. Men den är väl äcklig. Nej. Här är grape. Cola. Ja, men den champion. Tar den. Ta. Nej. Ja, ja. Mm. Nu kommer vi till godiset. Vad roligt att se grejer som inte finns i Sverige. Oj, oj. Här är de. Och här, kolla de här har inte vi sett. Nej. Men vad är det här? Den här är det. Vad är det här? Det är olika slags i. Oj, oj. Ja, vi ska kika runt här och se om vi hittar något gott. Mm-hmm. Ni vet att jag älskar jelly beans. Kolla vilken stor. Och det är till och med jättestora jelly beans som är som hjärtan. Och detta är då The Jelly Bean Factory. Men det finns massa andra här också. Den här är jättedyr. Och det är den här då. Men det finns så här flera här. It's amazing. Jag ska ha. It's amazing. Det visar sig då att mammas kort inte funkade. Så nu står vi här. Där är kassorna. Jag ska försöka ta ut pengar. Hoppas att det funkar. Annars får vi inget godis. Okej. Alltså Ida. Tyst. Nu har vi varit hemma ett tag. Klockan är närmare. Ja, 1:30. Oj, 1:30. Vi har ätit så. Packat in varor och ja, sånt här. Nu ska vi iväg igen. Vi ska till marknaden och det regnar fortfarande. Men ni får gå. Jag har typ så här fått frågor om. Ifall jag är holländsk och kan jag holländska och allt sånt där. Och sen typ vad vi pratar för språk med våra släktingar i Holland och sånt där. Och jag är hälften holländsk. Det heter ju Nederländerna egentligen, men alltså jag vet inte varför man säger Holland, men det är så det. Jag vet inte varför. Det är typ, alltså Holland är egentligen bara en del i Nederländerna. Men jag vet inte varför man säger Holland då. Ja, det heter egentligen Nederländerna, men skitsamma, ni fattar vad jag menar i alla fall. Vi kan inte prata holländska. Jag kan säga två ord, och det är hoj och dag. Och när vi pratar med våra släktingar så är det nej. No, det är engelska då. Jag fick en fråga också om så här, ja, men ifall du hade varit född och uppvuxen i Holland, skulle du ha startat en YouTube och en blogg då? Jag tror inte riktigt att land spelar någon roll.
Bara för att jag, om jag hade varit född i Holland och uppvuxen här, då hade inte det ändrat, tror jag. Så hade det varit samma familj. Och bara ett annat land, så tror jag säkert att jag hade gjort det. I don't know. Nu har vi kommit hem från att ha varit på marknaden. Och alltså det är helt sjukt vilket hemskt väder det är. Jag ska bara kolla hur mycket klockan är. Den är närmare 3:30. Och alltså seriöst, jag menar det. Alltså det spöregnar. Så jag har inte kunnat filma, och det hoppas jag att ni förstår. För ni vill inte att jag ska göra sönder min kamera, hoppas jag. Men jag kommer därifrån med lite stoff. Ja, spännande. Bland annat ett par skor. Hihihi. Jag ska upp och lämna det nu. Jag ska även ta byta byxor, för de här börjar bli lite blöta. Och ja, nej. Jag sätter på mig på leggings istället. Torra byxor. Och nu ska jag äta. Ida, jag tycker att vi testar den här. Den är jättesöt. Jätteskum. Jag har ingen aning om vad det smakar som. Nej, jag vet inte heller. Inte cola, inte jordgubb, inte hallon. Lite så fruktigt är det. Asött. Här är vår mat. Jag steker några köttbullar. Vi kokar pasta. Och mamma kokar ris. Alltså vi har liksom inget så här speciellt att göra idag. Eftersom att det är så pissdåligt väder. För vi vill ju åka till Maduro Dam, tror jag. Mm. För det är typ så här, ja men Nederländerna. Holland, vad man nu säger, i mini-size liksom. Men det är ju för dåligt väder för det, för det är ju utomhus. Mm. Och Alette är ju på jobbet och ja. Och så vi kan ju liksom inte gå runt riktigt så mycket, för det är ju så himla dåligt väder. Så vi tog marknaden idag. När vi var där, i måndags tror jag det var. Då så tog vi två av raderna, för det fanns tre rader. Men nu tog vi den tredje också. Tog inte den tredje också? Nej, det gjorde vi inte. Ja, men nu så ska vi snart äta då. Jag ska titta på YouTube. Hihi. Mamma? Mm. Vad säger du om vädret? Det är bedrövligt. Det är rätt holländskt tycker jag. Är det? Ja. Här ligger vi i soffan. Oj. Och gör ingenting. Det spöregnar. Vi är trötta. Och vad ska man göra då? Ja, får jag semester. Jag får ta den lugnt. Update. Klockan är 4:15. Det spöregnar fortfarande. Jag och Ida går uppåt för att kasta oss i säng, äta godis och kolla på Vampire Diaries. Okej, nu ska vi se här. Hallå. Hallå, fungerar det inte? Really? Har du laddat den? Apparently not. It's not working. Nu har vi inget batteri. Men himla mort. Det räcker inte. Ida! Hör du få tyst på mig? Surplattan funkar inte. Och Ida sitter här och typ sjunger jävla Håkan Hellström. Nu går jag på toppen av världen. Vi väntar på att surplattan ska få liv igen. Vad händer? Nej, men du försvann det. Oh. Men så snabbt går det inte. Nej, är du dum eller? Ja, det startar! Ja! Yay. Actually, she was beheaded with a sword. See, and that's why I teach bio. And you are a blink. Mamma lever. Hon har vaknat. Klockan är 6:30. Och nu så ska vi
till Primark, för det stänger 8. Det regnar lite mindre. Men vi tänker att Primark är uppe för oss. It's a sign from above att vi ska dit. Ja, jag filmar väl när vi kommer till Primark, för det bara regnar ut och jag vill inte äckla ner kameran och den stod och sånt där. Då kommer jag kunna prata med er. Inte går jag där, inte. Aldrig. Vi kom precis upp här. Och här är Primark. Nu är vi på väg ut från Primark som stänger nu. Och vi har kommit loss igen. Nu är vi typ vid någon stor kyrka nära Primark. Och här är min påse. Oh! Jaha! Är det Harry Potter igen? Det förvånar oss inte. Hide! Hide! Nej men jaha! Harry Potter! Vilken överraskning! Wow! Wow, wow! Wow, wow! Oh! It's Gryffindor! Hello! Nu är klockan närmare 8. Och men vi går väl runt lite bara, vi kan liksom känna luften igen. Och inte gått runt så här bara ply, eller under ett paraply liksom. Så vi känner luften och känner oss fria. Nu är vi på McDonald's och jag har köpt en liten smoothie. Och den är i vanilj. Nu har vi kommit hem, klockan är 18 över 9. Fokus. Och nu tänkte jag avsluta den här videon. Eller jag ska faktiskt avsluta min video också. Jaha. Nu har jag grejs mellan tänderna. För det kom så plötsligt med din kamera. Oj då. Men jag säger hejdå helt enkelt, så är det avslutat. Eller? Men vi måste göra mitt avslut. Men jag avslutar det nu. Nej. Nej, okej. Okay. Hur ska vi avsluta då? Men det vet du väl. Jag sitter här med en stickning. Ja, men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Ja. Så hörs vi. Hej då!